Syntolkning. En äldre man kliver ombord på ett tunnelbanetåg. Han får ögonkontakt med en ung kvinna i militäruniform. Han nickar diskret och hon svarar på samma sätt. Ett tyst samförstånd. Ungdomar hänger vid en kiosk. På väggen syns löpsedeln "Så klarar du krisen". En kille kliver ur en bil. På namnbrickan som han bär på bröstet står det sjuksköterska. En tjej ser på honom. Deras blickar möts. Hon nickar och han nickar tillbaka. En kvinnlig joggare springer upp för en kulle i en storstad. På toppen står en annan löpare och hämtar andan. De utbyter nickningar. Några tonåringar spelar fotboll. De stannar upp. En kille ser på oss och nickar. Vi har det i oss, om krisen eller kriget kommer. Vi är alla en del av det civila försvaret. msb.se/försvarsvilja. Myndigheten för samhällsskydd och beredskap.